My heartstrings like a word grade 8. Never never felt this way. I pick your feet, I bump off the ground. I'll never ever let you down. You're strumming on my heartstrings like a word grade 8. Never never felt this way. I pick your feet, I bump off the ground. I'll never ever let you down. Woo! Wow! Vilken fin röst du har. Och man känner igen den direkt och glömmer den inte liksom. Jag gillar dig. Ja. Du är grym. Ja. Du var nervös, men sen så klarar du av att leverera. Du vänder det till liksom en positiv energi. Tårar med en gång från mig. Alltså. Jättebra. Saga. Hon satte verkligen guldkant på Östersund. Det går inte att stoppa den där lilla glädjetåren eller den där gåshuden som kommer helt automatiskt. Så då blir det 3 ja då, eller? Ja. Ja. Måste han leverera den här. Ja, I love you. Deliver it. Tack för att du kom alltså. Ja. Här. Vi ses i Stockholm. Det gör vi. Ja. Fan vad bra. Jag fick gåshud över hela kroppen. Ja, gåshud. Tårkanalen sätter igång. Precis. Det betyder någonting. Precis. Ja, det är bara så. Jag är så glad. Jag var så chockad. Så jag vet inte riktigt hur jag ska uttrycka mina känslor. Ja! Yes! Ah! Och nu är vår audition här i Östersund över. Och juryn verkar nöjd. Ja, men då har vi klarat av Östersund. Mm. Jag tycker det känns riktigt bra. Ja. Jag är jätteimpad. Ja. Nästan varenda en har krut. Alla har spank. Ja, ja verkligen. Har de talang eller inte, de kommer in med någonting. Det är så här underkraft som är urkraft, du vet. Allihopa hade någon inre styrka på något sätt. De är inte så influerade av andra artister och Stockholm eller Amerika. Liksom. De kör sin egen grej. De är ju de här oslipade...